Vi har inte råd att världens största sport ska ha korruption och kriminalitet som bokmärke. Och det har vi kommit ganska långt med nu. Det är ju inte en situation där folk nu med förakt tittar på dem som, det som makten har. Vi får hoppas nu att förändringarna som kommer till stånd innebär att vi får folk av den kapacitet och med den kunskap som vi letar efter. Lennart Johansson Foundation heter stiftelsen som ska syfta till att utbilda framtida ledare inom fotbollen för att motverka mutor och korruption. Inte bara internationellt utan även inom svensk fotboll som enligt den tidigare UEFA-presidenten är långt ifrån förskonad. Det som hände i det högsta kretsen inom vår rörelse har ju fått många människor att tro att det händer inte här. Och vi har sagt oss att tyvärr händer det här. Det är ju rätt mycket en klubbledare har att ansvara för. Inte bara pengar utan överhuvudtaget kontakter med sin omgivning och med sina medhjälpare. Och där har det brustit på många håll. Och sitta här och räkna upp de klubbar som jag känner till, det gör jag inte nu. Kanske inte senare heller, utan vi hoppas bara att svängningen ska komma så snabbt som man märker att här har det hänt någonting. Ett flertal välkända namn, däribland den portugisiske stjärnan Luis Figo, har ställt sig bakom projektet och även UEFA har uttalat sig positivt. Och för Lennart Johansson är målsättningen tydlig. Jag hoppas att jag får med sig att vi får en förändring i beteendemönstret överallt, framförallt här hemma och överhuvudtaget över hela världen. Att man börjar sälja någonting annat än smartness och fifflande. Så att vi får en ledarstab överallt som borgar för att det här kommer att gå bra.